passning till fel adress. Oj. Får bollen tillbaka efter fin klack av Berget. Ado inspel och Berget får det första riktiga avslutet. Och så kommer möjlighet igen. Men returen fångas upp av Djurgårdsspelare och så småningom Kenneth Höie. Ja, Berget presenterar sig. Ja, vilket fint spel. Första dubbelklacken där. Man Ado som är tydlig med vad man ska göra. Det vill säga sätta in bollen. Berget återigen med nicken. Sen är väl Höies gripande minst sagt dåligt får vi säga. Boxa tillbaka den egentligen när det kommer ifrån. Den är bara att, som jag säger, greppa i handflatorna.